Då går vi vidare och pratar om strain-teorin, som också är en sociologisk teori, precis som Chicagoskolan som vi pratade om här alldeles nyss, om man tittar på det här igen i min spellista. Eftersom det är sociologisk teori så tänker vi oss att det är en teori som tar sin utgångspunkt i att okej, fine, människan gör ett eget val att begå brott. Men det valet är begränsat eller påverkat av olika samhälleliga faktorer. Därav en sociologisk teori. Strain betyder frustration. Och den här teorin kallas ibland för frustrationsteorin också, av den anledningen. Det är en 1900-talsteori, precis som de andra sociologiska teorierna vi pratar om här. Och formulerades av Merton. Den går ut på följande. Ja, de flesta i ett samhälle, menade Merton, delar någon form av uppfattning om vad som är att anses vara lyckad. Alltså vilken nivå av materiell standard, men kanske också andra saker, social status och så vidare, är en nivå som är acceptabel för att man ska anses vara lyckad. Merton menar att i alla fall på 1930-talet, i 1930-talets USA, så fanns det någon form av sån här uppfattning om den nivån man skulle uppnå i samhället. Huruvida det finns i Sverige idag, 2020-tal, det får ni fundera på. Men det var i alla fall så Merton formulerade det här. Och jag tror att även om vi kanske inte håller med Merton i alla delar, så tror jag att vi kan ändå på något sätt förstå att Mertons tanke om att om du inte uppnår dina eller samhällets målsättningar på laglig väg, så finns det en risk att du tar liksom olagliga vägar för att nå dina mål. Och det är det som är Mertons grundtanke. I USA så pratar man om the American dream och USA som the land of opportunities, alltså ett land där man kan göra klassresor, handlar det ofta om. Huruvida det är så på riktigt eller om det bara är en vacker slogan, det får ni också fundera på. Men det är klart att det finns väl ganska många exempel i USA på människor som har svårt att leva efter the American dream och som har svårt att göra klassresor, alltså byta klasstillhörighet, om vi nu ska prata om den gamla slitna termen som olika samhällsklasser. Men ja, i alla fall, Mertons idé utgår ifrån det här samhället där de här tankarna fanns, om någon form av amerikansk dröm och tanken om att möjligheten att göra klassresor. Och då menar Merton att ja, men om man inte kan det på laglig väg, om du inte kan uppnå the American dream, om du inte kan uppnå detta genom att göra lagliga klassresor, då tar du snabbvägen via brottslighet för att snabbt på något sätt göra en klassresa. För att snabbt nå dina mål eller samhällets uppsatta mål. För Merton menar att alla människor har inte samma möjlighet. Det är bara en sliten klyscha att här är landet där alla kan bli vad de vill. Merton menar att så inte alls är fallet, utan vissa människor kan inte på laglig väg eller upplever själva i alla fall att de inte tillräckligt snabbt och smärtfritt. Så kan man väl också tänka sig att det lite handlar här om att man kanske ser att jag kan ta en genväg, och den genvägen till framgång, den lockar mig mer än det där som kräver så oerhört mycket hårt slit. Jag kanske kan göra en klassresa på laglig väg, men jag bedömer inte det som att det är rimligt egentligen. Eller jag bedömer inte det som skälig arbetsinsats för att göra det. Och då kanske man helt enkelt väljer att begå brott istället. Så att alla människor har inte samma möjligheter att nå de av samhället uppsatta målen och sina egna målsättningar. Och där ökar då risken för brottslighet. För att om det finns en klyfta mellan mål dit man vill och medlet att ta sig dit. Ja, klyftan mellan där jag befinner mig idag och dit jag vill är så stor, och jag kan inte ta mig dit på laglig väg.
då uppstår det som Merton kallar för då frustration. Jag är frustrerad över att jag inte är där jag vill vara. Jag har inte lyckats på det sätt som jag vill. Och den frustrationen kan leda till brottslighet. Därav namnet strain-teorin, frustrationsteorin. Det här är grundtanken då i Mertons strain-teori. Ja just det, ibland har jag lite sån här diskussions eller så. När jag kör sånt här i klassrum så brukar jag låta eleverna fundera lite grann kring lite frågor. Du kan ju pausa nu om du vill och fundera lite grann kring om du tycker att det finns någon sån här allmän nivå av vad det är att anses vara lyckad i ett samhälle. Men också kanske lite mer individuellt. Vad tycker du är en nivå som du tycker är okej för att du ska känna dig lyckad här i samhället? Och ja, finns det risk för frustration tror du? Fundera lite på sådana saker. I alla fall så tänker jag att jag nu ska börja prata om begreppet utanförskap. Och det ska jag återkomma till många, många gånger här. Det finns en norm då, menar Merton. En samhällelig bild av vad det är att vara lyckad. Och då skulle man kunna säga att alla människor som befinner sig innanför den här ramen som jag har ritat här. De befinner sig då i det som i det här perspektivet skulle kunna anses då vara någon form av normsamhälle. Utifrån att normen är att här har man uppnått viss form av kanske materiell standard eller så. Man har lyckats helt enkelt. Det kan vara då antingen samhällets nivå eller den enskilda individens nivå för att anses vara lyckad på något sätt. Här finns då massa människor. Såklart kanske de flesta människor i ett samhälle. Eller många i alla fall. De känner sig inkluderade i det här samhället. De känner, jag vet inte om det här är ett begrepp egentligen. Men vi kan ju låtsas som att det är ett begrepp innanförskapet. Jag tänker att det borde vara ett begrepp i alla fall. För att om vi har begreppet utanförskap så måste det finnas en motsats till det också. Och motsatsen till utanförskap tycker jag låter som innanförskap i alla fall. Så vi säger det. Människor som befinner sig i innanförskapet, de känner sig inkluderade. Människor som inte befinner sig i innanförskapet, de känner sig då exkluderade eller i ett utanförskap. Och i det här fallet när vi pratar om strain så är utanförskap utanför i den bemärkelsen att man inte har uppnått sina egna målsättningar eller samhällets målsättningar för vad det är att anses vara lyckad. Här befinner sig, ja nu ser det ut som att de är i majoritet såklart, men det behöver det ju såklart inte vara. Det var bara att jag fick inte plats med så många av mina fina myrmänniskor ser det nästan ut som innanför den här. Jag är inte jätteduktig på att rita, framförallt inte på datorn. Ja, vi befinner sig människor här i utanförskapet och om vi inte då från samhällets håll sätter in insatser som gör att människor i utanförskapet på laglig väg kan ta sig in i innanförskapet och känna sig inkluderade, ja då ökar risken för att de begår brott här ute i utanförskapet. Vissa människor befinner sig väldigt långt ifrån samhällets målsättningar, sina egna målsättningar. Där skulle då Merton kanske tänka sig att risken för brottslighet är som störst. Vissa människor befinner sig lite närmre och där kanske åtgärder biter lite snabbare och man kan inkluderas lite lättare. Vissa människor befinner sig bara precis utanför här och där kanske det är lätt att motivera dem att via olika samhälleliga insatser se till så att man kommer i utbildning och på så sätt får jobb och så är man liksom inkluderad. Det stora arbetet kanske ligger med de som befinner sig väldigt långt ifrån samhällsnormen som av olika anledningar har oerhört svårt att uppnå materiell standard kanske på laglig väg. Det utanförskapet är nog en stor riskfaktor menar Merton för brottslighet. Vad kan det då finnas för olika inkluderande åtgärder som kan göra att människan väljer att gå antingen in i eller lyckas ta sig in i innanförskapet eller misslyckas och därför håller sig i utanförskapet? Ja, då skulle man kunna säga det här som brottspreventiva
heter det så, brottsförebyggande åtgärder enligt, ja, men någon form av tolkning av strain-teorin här då. Delvis så handlar det ju såklart om, och ibland kommer jag med sådana här, ja, men det är, som jag sa i Chicago-skolan, minska bostadssegregationen. Ja, det är ju lätt att säga, svårt att göra, men någonstans måste man ändå, om problemet är i det här fallet att vi har klyftor mellan människor, för det är ju de här klyftorna som mellan människor som också känslan av att det finns en stor klyfta mellan där jag befinner mig och tittar alla de andra som har det så himla bra där uppe. Det är ju dit jag vill också. Det är den samhällsnormen jag vill nå upp till. För att hamna här i innanförskapet och vara inkluderad i samhället så vill jag också upp dit. Det är klart att om ett samhälle består av väldigt stora klyftor mellan de som har mycket och de som har lite, de som har kommit långt och de som inte har kommit så långt, de som är välbildade och de som inte är utbildade. Det är klart att det samhället kanske då enligt Merton har större risk för att utveckla ett stort problem med brottslighet. Om klyftan är stor, då ökar frustration. Och är frustration orsaken till brottslighet, som Merton menar, då är det ju klyftan som är det farliga här egentligen. Och då måste man på olika sätt minska de så kallade klassklyftorna, om man nu vill använda det slitna begreppet. Hur kan man göra det då? Ja, men olika sätt att stötta och uppmuntra, starka skolor och så vidare som gör att människor har laglig väg att göra klassresor, om vi vill använda det begreppet som sagt var. Göra det möjligt för människor att få de där jobben som gör att man kan få. För att man ska ge möjlighet till människor att få välbetalda jobb så måste det såklart finnas välbetalda jobb. Så det handlar ju om olika arbetsskapande åtgärder i ett samhälle och så vidare. Skola, arbete och vad det kan vara. Alla ska ges samma förutsättningar i skolan. Det är väl en annan sån här sak som man kan tänka på. Det räcker ju inte med att vi har bra skolor. För att det måste ju vara, alla människor måste ha tillgång till bra skolor. Det får inte vara så som Chicago-skolan som man tittade på där, skolorna i de här utsatta områdena i Chicago i början av 1900-talet. Men också kanske delvis har varit så i Sverige också, att skolor i socialt utsatta områden har haft sämre möjligheter att lyckas ge sina elever samma förutsättningar som skolor i andra områden har haft. Nu menar jag väl kanske att skolor i socialt utsatta områden idag är väldigt bra skolor, men man kanske fortfarande har tufft att ge samma förutsättningar för att det är så många människor, många elever där som har behov av väldigt mycket stödinsatser och så. Det kanske inte räcker till i alla fall. Utan skolan måste se till att kompensera för den här skillnaden mellan människor i förutsättningar för att lära till exempel. Skillnader i hemmet, studiemiljön i hemmet. Vissa barn kommer från familjer med föräldrar som är väldigt studiestöttande, som har en kanske väl, som är välutbildade själva, som har en stor studieerfarenhet och kan stötta sina barn. Andra gör inte det. Skolan måste då vara den här kompensatoriska faktorn här som kompenserar för att alla människor inte har samma grund från början. Utan, så, ja. Ni förstår vad jag menar. Ibland så pratar man om, och det finns ju en hel del, även om det är en känslig fråga så finns det en del liksom studier som ändå talar för att det finns en överrepresentation av brottslighet i grupperingar av invandrare. Och då finns det ju de som tar den lätta vägen här och säger att det är invandrare är mer kriminella. Som om det vore för att man var invandrare som man var kriminell. Som om det vore för att man liksom har en annan kulturell tillhörighet eller vad det kan vara. Den mer seriösa angreppssättet kanske till varför det kan vara så att man ibland ser en överrepresentation bland invandrade människor i brottslighet skulle väl kunna vara snarare att man som invandrare i ett samhälle, som ny i ett samhälle, inte har samma möjligheter att uppnå till exempel ekonomisk status som de som är födda och har föräldrar som är födda i landet. För att man helt enkelt inte ges samma möjligheter till utbildning, till
arbete och så vidare. Någon form av strukturell diskriminering av människor som leder till att man får svårare att överbygga den här klyftan mellan det där jag befinner mig nu och dit jag vill. Man kan också tänka sig att om du kommer som ny till ett samhälle så går du kanske sällan rakt in i toppen av någon form av klassstruktur, om vi nu vill återigen använda det där slitna begreppet. Utan du måste arbeta dig uppåt. Om du då dessutom kommer till ett samhälle där integrationen inte fungerar riktigt, då är det svårt att på laglig väg ta sig härifrån och upp hit. Och då blir det ju någon form av brottsförebyggande arbete att jobba med olika integrerande insatser som gör att människor snabbt kommer in i samhället, ges tillgång till bra utbildning, ges tillgång till arbetsmarknaden. Kanske validering av deras utbildningar från tidigare, från de länder de kommer ifrån och så vidare. Ni förstår vad jag menar. Så strain-teorin är nog en ganska bra teori att ha med sig om man vill fundera kring orsaken till överrepresentation bland inom kriminalitet bland invandrade människor. Det kanske inte är hela förklaringen, men en delförklaring skulle det absolut kunna vara. Och sen så som vi har pratat om innan så handlar det väldigt mycket om att ja, men okej, även om jag kan uppleva frustration kanske för att jag har svårt att liksom nå den där stora framgången som jag alltid har drömt om. Jag kanske känner att jag befinner mig inte riktigt på den ekonomiska standard som jag vill och så vidare och så vidare. Men jag begår ändå inte brott. Det vill säga jag kan uppleva frustration men ändå inte vilja begå brott. Varför? Jo, för att jag har en antikriminell värdegrund som bygger på att jag har goda sociala band. Nu är vi tillbaka till de där kontrollteorierna som jag pratade om innan. Sociala bandteorin som handlar liksom om att, ja men okej, fine, jag känner ett utanförskap. Jag känner att jag inte har samma möjligheter att nå samhällets målsättningar på laglig väg. Men mamma och pappa skulle bli oerhört besvikna om jag utvecklade ett kriminellt beteende. Ja, då är sociala bandteorin någon form av kontrollerande faktor här. Som såklart då kan ses som brottsförebyggande faktor. Så att jobba med att bygga sociala band borde vara effektivt ur ett strain-teoretiskt perspektiv också för att motverka brottslighet. Samma sak med neutralisationstekniker då. Om man jobbar med att se till så att människor inte utvecklar de här bortförklaringarna till brottslighet och olika saker. Genom att man, en koppling till sociala band igen, att man skapar goda relationer mellan samhället och medborgarna. Där i någonstans kanske nyckeln ligger till att motverka att man utvecklar de här. För att även om du känner att du känner frustration, om du liksom inte kan bortförklara ditt beteende och om du inte kan lägga över skulden på någon annan, så kanske risken för att du begår brott ändå är låg trots att du känner frustration. Ja, lite tankar om strain-teorin och brottsförebyggande åtgärder som borde vara aktuella om man köper strain-teorins förklaring om det här med frustration.